efter 4 års tystnad så händer helt plötsligt rätt mycket på en och samma gång för Marcus. Varmt välkommen hit. Tack så mycket, tack. Vilket flow. Alltså jag som är så här Bob Dylan-fan tänker mig så här 1965-96 när orden bara kom ut. Det är lite grann samma grej här tycker jag. Det är otroligt fint flow. Ja, men tack så mycket. Du får berätta vem du hade på piano också. Ja, det är min namne, Marcus. Han är någon annanstans. Men ja, Marcus Jägerstedt. Ja, lät fantastiskt. Jag alltid spelar man. Du, det är många som undrar, var har du varit i 4 år? Ja, under en sten i en skog. Ja. Nej, men ja, vad har jag varit? Jag har gjort massa saker. Mm. Men dels var jag väl lite trött på sådär. Eller man blir ju trött på sig själv ibland. Kanske många känner igen. Mm. Och när man gör skivor så kanske blir extra mycket så. Och särskilt i sitt eget namn, om sig själv och om sitt liv. Så dels var vi där. Det var lite läst på Marcus Krunegård. Och sen, jag ville göra annat också. Mm. Sen blev jag lite trött kan man säga. Mm. Så då tog det lite extra tid. Lite vidbränd. Ja, precis. Ja. Lite vidbränd kan man säga. Nej, men det har varit en lite ganska jobbig tid för dig också. Med mycket funderingar och du har känt dig... Du beskriver dig själv som utbränd i princip. Ah, ja, men det är vad man nu vill använda för ord. Ja. Utmattningssyndrom, den här nya folksjukdomen. Mm. Jo, men så var det verkligen. Så att det inte gick att komma upp ur sängen och allt sånt där. Det är ju jobbigt verkligen, men samtidigt så, liksom, så är det i efterhand. Det är mycket som blir ganska klyschigt med sådana här. Det är ju inte en nära döden upplevelse. Nej, nej, nej. Liksom när man får sina liksom perspektiv omställda eller vad man ska säga. Mm. Men så i efterhand så känner jag mig väldigt tacksam för nästan säga så där att ta några steg tillbaka så. Men då som konstnär då, känner du ett behov av att vilja liksom berätta om den tiden eller utnyttja de erfarenheterna på något sätt i dina låtar eller? Nej, jag känner nu sällan något behov av att berätta något, men oftast så eller jag har svårt att hitta på saker, så det blir alltid någonting som har hänt. Och det är klart att det liksom det på något vis finns med så där i cocktailen av ämnen och rim på något vis. Den här låten vi hörde nu, som jag sa, det är ett fantastiskt ord, flow. Och du har ju faktiskt tagit hjälp, eller vad ska vi kalla det? Vi måste se, det är en jättehärlig film. Det är Kristina Lugn, akademiledamot. Vi pratade om akademin tidigare idag. Ja, men vi måste ta ett klipp och kolla när hon fick vara med på en bit i den här låten. Ska vi kolla? Yes. Svarta ögon, röda läppar, spikrak lugg. Skarpa nya tankar, radikal. Skitsnygg. Jag läser om dig och ert galna 70-tal. Synd att vi aldrig fanns i samma tid och stad. Men vilken tur att vi lever samtidigt, jag och du. Just jag och du. Ja, det är jättefint där. Hur kom det här till? Hur fick ni kontakt? Men vi har haft kontakt lite så här sporadiskt på mejl och jag har haft lite olika idéer vi skulle gjort ihop. Vi sågs i någon bar för 10 år sedan och sen har vi mejlat om ditten och datten. Ja. Väldigt sporadiskt, men sen så jag tänkte jag när den här låten skulle ut att man brukar göra någon video eller någonting liksom. Och det tyckte jag kändes tråkigt och så tänkte jag liksom så här högst på någon slags omöjlig bucket list. Men det vore ju fantastiskt om liksom bästa rösten kunde läsa upp det här och hon sa ja, så det är jag väldigt tacksam för. Ja, effekten blir ju fantastisk och hon läser ju på sitt otroliga sätt. Men det jag tänkte alltså nu, alltså att då lämna över sin text i händerna på en akademiledamot, känns det inte lite nervöst sådär, lite granskande på något sätt? Jo, men jag kan inte stava till exempel, så det var ju liksom, fick ju säga autokorrekt innan. Då kan det ju bli riktigt fel med autokorrekt. Ja, just det. Ja, precis. Ja, men, eller vad ska jag säga? Googla. Eller vad jag nu gjorde. Jag såg till att det var okej. Okay. Ja. Men lite kanske. Fast just det där försöker jag liksom, det känns som hela mitt, hålla på med språk överhuvudtaget. Jag kan inte stava. Det vet nog alla som har fått sms av mig. Men... det handlar inte språk om, liksom. Så det är bara så här, tycker jag, ett uttryckssätt. Mm. Har det varit ett problem för dig, det här med att problem att stava och så där? Eller liksom, nej, jag tycker aldrig det har varit ett problem. Det är mer omgivningen som tycker det är ett problem, att de inte fattar, liksom.
och ska påpeka att det måste vara rätt och sådär. Så det var väl mer ett problem när man var i sådana sammanhang där det ska vara rätt. Ja. Skolan till exempel. Mm. Men nej, vad fan idag, det finns ju en massa rättstavningsprogram. Ja. Jag fattar inte vad problemet är. Alltså så länge man kan uttrycka så vet vad man vill säga. Orden kommer i rätt ordning eller någonting. Mm. Då är det väl hemma. Du har min röst, Marcus. Vi ska väl säga det också, att nu ska du ut i sommar, eller nu, det är ju snart sommar äntligen, men då blir det rätt många spelningar. Och sen kommer plattan i höst, eller hur? Ja. Ja. Är det omvänd ordning eller, liksom, eller hur? Ja, det är upplagt för många besvikelser. Ja, jag trodde jag skulle dra mycket folk den här, men det är ju ingen som har hört någon ny låt. Ja, men ja, jag vet inte, det är ju länge sedan jag gjorde något, så det kanske är en fördel med det då, att det går att spela ändå liksom, att det blir något nyhetsvärde. Jag ser mellan någonting. Ska inte bara noja för det nu, det kommer ju gå jättebra. Nej, men jag menar, varför blir omvänd ordning? Jag har inte tänkt så mycket på det, men som det är idag så är ju liksom kanske en låt kan vara lika mycket värd som ett album kanske så där. Men jag ska ju spela i höst också, så förhoppningsvis nästa sommar med, så att det ska bli jättekul. Ja. Skulle det gå åt pipan så kan du alltid luta dig tillbaka mot att du kan ju skådespela också, eller hur? Ja, precis. För de som inte fattar vad jag menade så var det nämligen så att Marcus hade en liten roll i Filip och Fredriks film Tårtgeneralen som utspelade sig i Köping på 80-talet. Vi ska ta och titta på skådespelarinsatserna. Ja. Han blev då en del i gänget som festade nere på stan och satte Eskilstuna finnar på plats när de hade tagit springnotor på Kina-krogen. Trots alla motgångar drömde Hasse om att bli en av 80-talets stora företagsledare. Ja, lira mot Persbrandt där, det är inte helt fel, eller hur? Nej, det blir uppdragen och dyn där av honom. Ja, han var jättesnäll. Jag var liksom beredd på att han... Men man har ju bara så här mediebild. Mm. Så jag tänkte, han kommer ju bryta ett revben först när jag åker ner. Och sen kommer han ta så hårt i min hand så jag inte kan spela gitarr med. Han var ju jättetrevlig verkligen, så det var roligt. Här spelade du en... Var det en full finne du spelade, eller vad? Ja, precis. Det var ju som method acting. Det var bara... Bara köra, precis. Du Marcus, det är jättekul att ha det här igen. Det känns som att du är tillbaka på riktigt. Och det blir en låt till lite senare. Det är vi väldigt glada för. Då är Marcus och Marcus tillbaka igen.